Jeg færre at takke deg rundt om min universitet. Jeg færre viser deg hvordan jeg å være en professionell selfie-fotografer, kan man si, på en eller måte. Ta i arbeidet som du legger mest til, så tar seg reelle eller kjøtt. Det skal man bare. Man skal ta seg øyne kjøtt. Man skal alltid være klar. Man skal beveke seg reelle kjøtt. Så... Alla tunna, man ska alla nu vara klar att fänga Luka som kan man säga, det som man vill täcka selfie av dem känd folk som de kanske hesen för dem. Er kom in, hette Mutt Univers, kan man säga, er kom in, av vanligt rum, ta vanlig med den hicka rum. Ja, men her hender ikke nek, så jeg aldri bare for høymatter, ha? Men nøy, vi får høymatter, hette ikke vanlig folk, det kjent og folk, det går masse, det anonym, kom her, og det handler om å sjå, du lukker masse, nu! Låt meg sitte her, hette her bare en ganske vindelig mikron, det helder man, det helder det vanlige her med den, ja, men trus det! Hvor er det? Det är svagt vi har att med har kommit till sin mikron som har lett känt det. Här måste du släppa svinns och själv vid det. Och till och med det är det vanlig borra. Kom inte på. Är det där? Är det där? Är det där? Vi har det här så under borra ner. Var klar, var klar. Tack, får råkna vi till. Och så skulder med sig bara. Så höll det med vanlig borra. Nu färg hem. Nu har jag inte det här. Men det går runt i rummen. Nej, det var så att systa. We wrap it, guys. Men nu gör det stål. Det var alla stål och river, det hade bara. Man kastar stål ner, man hickar upp. Nu kommer så stål någon. Kvar vaknar vi tog en gång som stål och näkar sig till Perselt en gång som stål. Kvar vaknar vi tog. Då såg jag bara, nu hickar man för sushi för hundra och en tjättra. Men, åh, vad är det för näka? Det var en skällspann. Kvar vaknar skällspann och kvar en kostus den du sitter här. Kvar är det där? Näka, kom! Kvar vaknar vi tog. Låt mig låsa upp. Kvar är Det är en patch, det kan ju en patch av en skällspann, det kvar verkligen för dig. Man ska vara professional. Och så ska man kunna få sin mynd. Vi nu inte omtalt via korsen från Vodafone kan stå ägst med online vid tunnet talet. Så är det till dem som kan peka selfies nästan kvar som helst och lägga dig ut av stenen. Välj med till Sintron, Myra On, Nikon och Omega On. Fittla och läs Myra av Vodafone.mefo. Men det är strävet som du sådär av er och en selfie-are. Selfie-ologi lite är det där.